Svenska hästsportjournalisters pris för 2019 går till Dennis Engelbo på Travronden. Stort grattis. Tack så jättemycket, Patrik. Är du överraskad? Både och, ska jag väl säga. Det är väl klart att man har funderat på priset under en period. Men det är klart, när man väl får priset så är det klart att man alltid blir lite överraskad. Kan du läsa upp motiveringen? Granskande reportage, innerliga porträtt, eldiga krönikor, alltid med hästen i fokus. Känns det så? Ja, alltså, åtminstone att jag alltid hästen i fokus. Det är väl det som jag alltid kommer att ha i fokus, och det är det som alltid kommer vara mitt mål, att hästen alltid ska finnas där i bakgrunden. Och det är klart att det är väldigt härligt att SOKs medlemmar också finner det så, helt enkelt. Mm. Hur ser du på travet 2020? Det är många som gnäller på att det är folktomt på banor och allt är inte positivt. Tror du vi kan vända det här? Ja, alltså, jag skulle säga, även om jag kanske är pessimistiskt lagd i min arbetsroll och i min yrkesroll, så det är väl klart att jag alltid hoppas och tror att travet kommer att engagera folk där ute, och det är väl alla har ju ett ansvar för det. Sen så är det klart, det finns ju negativa saker inom travsporten också som vi inte ska blunda för, utan tvärtom lyfta fram så att vi verkligen får ändring i sporten. Det tror jag är viktigt i alla fall. Är det enklare att gå på jobbet på måndag efter den här utmärkelsen? Ja, det vet jag inte. Det är vad som någon så det, oavsett vad som sker, liksom, oavsett om jag får priset, så gör ju inte det att jobbet blir mindre värt eller så. Det gör ju inte att jag kommer ändra mitt sätt att se på mitt arbete, utan jag kommer ju fortsätta hästen i fokus. Det kommer alltid vara det viktiga för mig. Jag kommer inte stanna kvar och liksom, vad ska jag säga, nöja mig, utan det här är bara början. Ska du på gala kväll? Syns inte det, höll jag på. Jag tänkte säga, då får du gå upp, klä om och klä upp dig. Ja, nej, det här blir klädseln för ikväll, och så ska vi se till att ha kul nu också. Grattis. Tack så jättemycket, Patrik.